Femte kassettens andra sida. Att de förbereder ett ingrepp tycks stå över all tvivel. Jag gissar på en antennoperation. Det skulle ju stämma om de låter Omega följa samma program som mitt. Det skulle bli mindre ensamt för mig om jag kunde tala med Omega. Inte ett ord har vi sagt till varandra. Inte ett ord. På veckor. Handen är också försvunnen. Sen jag såg den sist vilande i Georgs armbågsväck. Nu tappar narkosläkaren av vattnet i Omegas del av akvariet. Mig berör det ju inte eftersom plastmellanvägen är nedskjuten. När Omega lägger sig mot botten och vattnet sjunker omkring honom ändrar han form. När allt vatten är borta plattas han ut av sin egen tyngd. Hans likhet med ett ägg försvinner. Istället påminner han om en uppblåst plattfisk. Operationspersonalen kommer körande med en hög vagn. På vagnen är det bäddat med kompresser och dukar. Den torrlagda Omega lyfts försiktigt över på vagnen. De rullar ut med narkosläkaren i släptåg. Jag riktar mig åter mot det simhalsliknande rummet. De har kört in en kran i kranens korg som skjuter mot taket. På ett glänsande teleskoprör står två man och fäster långa stänger i taket. I stängerna hänger lysrörsramper som når nästan ända ner till golvet. Operationspersonalen med vagnen blir plötsligt synliga igen. Försiktigt baxar de sig förbi luftsugets väckade slangar. Är de redan klara med Omega? Nytt världsrekord i så fall. Kan den loje gamle mannen verkligen göra en antennoperation på 5 minuter? Eller har det hänt något? Har Omega plötsligt blivit illamående eller har någon strött sand i det putsade operationsmaskineriet? Narkosläkaren kommer också tillbaka. Omega är troligen fortfarande sövd och stor försiktighet måste iakttas när han läggs tillbaka i akvariet. Men narkosläkaren vänder ryggen åt vagnen. Istället böjer han sig in över mig och börjar sakta lyfta plast mellan vägen. Mitt vatten forsar genast över i Omegas tomma del och rinner vidare ut genom bottenventilen där. Jag sjunker som mellan de branta väggarna i en sluss. Innan mitt öga kläms av storhjärnans tyngd ser jag att vagnen är tom. Omega är inte på väg tillbaka. Det är istället dags för mig. Är vi vakna nu? Bortåt ett dussin människor står runt om. De bär alla turkosblå byxdressar. Munskydden består av små munkorgsliknande koppar av formgjuten papp. Trots det hörs rösterna tydligt. En är läkare. Han står längst fram och kliar sig i huvudet med ett elektroniskt stetoskop. Den turkosblå mössan når ända ner till ögonbrynen. Ändå syns det att han ler. Skrattrynkorna glittrar i ögonvråna. Snett bakom står en sjuksköterska och pressar en journalperm mot bysten. Övriga personer tittar storögt men håller sig på visst avstånd. Upp med humöret, säger läkaren. Ronden går tvärs över rummet. Ett par av dem lutar sig ner över vad? Sen går det till fönstret och ser ut. Ja, nu är det i alla fall slut på vintern, säger läkaren. Ronden tågar ut till vänster. Mittemot står en säng. I sängen halvsitter en äldre man. Ögonen är halvslutna. Gässa och öron täcks av gipsbandage. I ena näsborren sitter en tunn gummislang. Slangen går i en båge från näsborren till kinden där den är fasttejpad. Från kinden löper slangen ner från sängen. Mannens bröst är bart. På bröstet sitter ett flertal tunna sladdar i olika färger fästade. Sladdarna samlas till en bunt som går till ett oskilloskop ovanför mannens huvud. I oskilloskopfönstret slår hans hjärta.
Mannens händer är bundna med gasbinda i sängens kantstänger. Det är inte allt för hårt bundna, utan ena handen plockar och pillar på lakanet. Den andra ligger helt stilla, den är blåröd, svullen. På den låga sänggaveln sitter en metallställning, inte olik en tv-antenn. I spröten hänger plastpåsar fyllda med vätska. Alla vätskorna är vattenfärgade, utom en, som är ilsket rödgul som pikrinsyra. Tunna slangar löper till en dosa nere på antennens stam. Därifrån går en något grövre slang till mannens ena fot. Mellan fötterna har han en kudde. En kvinna med vid turkosfärgad rock över kläderna kommer in från vänster. Hon går först mot den halvsittande mannens säng men hejdar sig, vänder åt höger. Hon har en bukett tussilago i handen. Blomskälkarna är lindade i aluminiumfolie. Hon tar en stol och sätter sig. Hur känns det att ligga på intensiven då? Det är Emma. Hon letar efter någonstans och gör av blommorna men hittar inget. Årets första, säger hon och luktar på sina blommor. Hon sitter en stund men börjar skruva på sig. När mannen mittemot rosslar till vänder hon sig om. Sen tittar hon på klockan. Hon reser sig, sträcker fram sin halvöppna hand som man gör när man vill röra vid någons kind. Men handen stannar på halva vägen. Jag måste tyvärr kila. Hon vinkar och går. Buketten vet hon fortfarande inte vad hon ska göra av. Hon tar den med sig. Bilden av rummet och mannen i sängen bleknar och blir kornig. Konturerna mister sin skärpa. Det grå glider över i svart som blir snövitt. God kväll, Cortex. Det är professorn. Han bär inga turkosfärgade kläder utan sin gamla vanliga vita laboratorierock. Munskyddet täcker bara hakan. Kan vi höra varann? Bra. Sen håller han upp en pappskiva som det står Cortex på. Läs. Cortex. Just det, bra. Ditt nya namn är Cortex. Vårt nya namn är Cortex. Han lägger skylten på stolen och kommer närmare. Allt har gått över förväntan, säger han. Jag ska ge en liten briefing. Operationen som ägde rum igår gick raka spåret. Den tog knappt hälften av beräknade 18 timmar. En prestation, Cortex. Alla värden ligger bra. Hur är det med synfälten? Inget dubbelseende väl? Nej då. Bra! Vi hade faktiskt räknat med att du skulle ta sin tid. Jag har aldrig varit med om liknande läkkött. Säg det nya namnet igen, bara som en koll. Cortex. Ja, Cortex betyder bark, järnbark. Fyndigt, inte sant va? Ja, vi hittar på det själva. Språklaboratoriet har haft ett halvår på sig. Och när vi frågade i förrgår, har ni något namn nu då? På Ypsilon och Omega. Vad svarar de? Vi vill ha förlängd remisstid. Tack sa jag. Men då löser vi problemet själva. Det är nämligen operation imorgon dag. Ja, hur är det med känslorna? Är ledsen eller glad? Förstår inte frågan. Bra! Ja, vi ser det ju på registreringen också. Vad var det vi var? Briefingen, ja. Vad ska man säga? Vi sydde ihop er helt enkelt. Först delade vi er. Vi skilde de bägge hemisfären åt. Så tog vi Ypsilons vänstra och sydde ihop den med Omegas högra. Och eftersom Omega är vänsterhänt var hans högerhalva till funktionen en vänsterhalva. Så vi har nu två vänsterhalvor. För första gången i vetenskapens historia. Jag ska säga det. Vårt värsta problem hittills var och få tag i en vänsterhänt donator. Och det ska mer än vanlig bondtur till det. Han blir plötsligt tyst och backar lite. Cortex, låt mig vara ärlig. Ah, du skrämmer mig nästan. Vem är det jag talar till?
Ett dubblerat intellekt utan känslor. Man blir lite kall i ryggslutet. Kommer du i fortsättningen att spela cello för oss? Nej, Cortex. Musiken kan du glömma. Känns det som en saknad? Saknad? Ja, du förstår inte frågan. Det är jag, just det. Om en vecka får du komma hem. Ja, om vi blir färdiga med ombyggnaden. Men det ordnar sig. Jag ska träffa styrelsen vid liten bid om en stund. Det ordnar sig, Cortex. Första gången i neurofysiologins historia. Anslagscheckarna kommer att forsa i brevlådan som julkort. Är det något du undrar över? Frågan är irrelevant. Svaret är nej. Du låter som en förprogrammerad dator med schabloner till frågor och svar. Men glöm inte ett ögonblick, Cortex. Du är ingen dator. Du är något oerhört mycket mer komplicerat. Ett fungerande dubbelintellekt. Inget alls du saknar. Nej, det är en dum fråga. Jag säger istället, kan jag göra något? Vi vill ha ett schackspel. Jaha! Ja, det måste vara förbannat tråkigt att ligga här. Men det är sällskap. Han tittar hastigt på den gamla halvsittande mannen. Sen tar han upp block, penna. Jaha, schack ja. Ska det vara ett med dator eller ett gammalt med träpjäser? Träpjäser kan vi inte flytta. Vi vill ha ett modernt med rutor som tänds och släcks. Med dator. Vad ska vi med dator till? Vi har ju varann. Han skrattar och skriver. Sen räcker han fram näven för att skaka hand. Men hejdar sig och tar sig själv i hand. Med högtidlig min ger han sig själv ett kort, fast handslag. Präglingen går till som följer. Varje foster är upphängt i en glasplatta med ett runt hål som kan variera i storlek. Fostrets diminutiva kropp sticks ner i hålet medan skallen hamnar ovanför. Skiljelinjen går i höjd med hörselgången. Fostren är mellan 8 och 12 veckor när de överförs till laboratoriet. Det är alla resultaten av legala aborter. Foster under 8 veckor ratas då de inte klarar omställningen. Foster äldre än 12 veckor får inte användas av lagtekniska skäl. Sen varje foster placerats i ett hål av lämplig storlek friläggs hjärnan med ett cirkelsnitt ovanför hörselgångar och ögon. Hinnorna lämnas intakta. Efter skalltakets avlägsnande kan hjärnan växa fritt. Kroppen däremot får bara växa till en viss storlek. Från nedersta nackkotan till hälen högst 13 cm. Tillåts kroppen bli längre än 13 cm lägger den beslag på för stor del av blodförsörjningen. Foster understigande 10 cm har å andra sidan för lite hjärta i förhållande till den svällande hjärnan. Fosterhjärtat måste ha en storlek minst motsvarande ett mushjärta. Mindre hjärtan kan visserligen under en tid försörja den växande hjärnan med blod, men pulsen stiger då över 160 slag per minut, vilket anges som kritisk gräns. Fostren vilar i vätska. Varje fosterbehållare är hermetiskt avskild från närmast intilliggande. Vätskan har ingen del i syre eller näringstillförsel utan skyddar fostret från uttorkning samt utgör en effektiv stötdämpare. Syre och näring pumpas runt i fostret via det normala blodomloppet. Däremot syresätts blodet inte via lungorna då de här är för outvecklade. Varje foster är kopplat till en lungmaskin via navelsträng och moderkaka. Normalt fördubblar fosterhjärnan sin vikt på 22 dagar. När hjärnan nått en vikt av 600 gram avbryts tillväxten med hormoner.
Ett färdigt foster har en friliggande hjärna av en grapefrukts storlek, det vill säga samma diameter som fostrets kroppslängd nedanför halsen, 13 centimeter. Får hjärnan växa sig större sviktar blodförsörjningen. Om man undantar lungorna är fostret praktiskt taget helt självförsörjande vad beträffar organfunktionen. Sinnesorganen, öga, öra etc. förblir dock outvecklade. Samma gäller muskulaturen förutom hjärtmuskeln. Njurarna hör också till de få organ som inte fungerar. Förutom lungmaskin har varje foster också en konstgjord njure. Hela systemet är slutet, men skulle den kemiska sammansättningen i systemet rubbas kan det här justeras på vanligt sätt via lung- eller njurmaskinen. Hjärnans anatomi skiljer sig från sådana som drivits upp i livmoder. Väckbildningen av storhjärnan är mindre markerad. Hjärnan kan också anta relativt skiftande former utan att funktionen påverkas. Vissa hjärnor är klotrunda, andra äggformade, medan några kan anta formen av ett blomkålshuvud eller en trattkantarell. Uppfödningens egentliga avsikt är att kontrollera utvecklingen inuti fosterhjärnorna. Genom att undertrycka högerhemisfärernas inre utveckling frambringar man hjärnor med två vänsterhalvor, om man ser till funktionen, nota bene. Vid okulär besiktning däremot går det lätt att urskilja en mittfåra och en traditionell vänster respektive högerhalva. En växande fosterhjärna följer mönstret hos moderns hjärna. Saknas moderhjärna, som i de nu aktuella fallen, kan matrisen istället tas från en annan fullvuxen hjärna. Det är här vi kommer in. De vätskefyllda kubformade kuvöserna med fostren hängda i tvärplattans hål skiljs åt av slussar. En sluss är helt enkelt en vätskekub utan foster. Slussarna är nödvändiga för att vi ska kunna passera från det ena fostret till det andra utan att fostrens vätskor får direktkontakt. Hela processen måste äga rum under sterila förhållanden. Utan mellanliggande slussar skulle hela fosterkolonin snabbt smittas ner om en mikroorganism får fäste i ett enda foster. De växande hjärnorna är extremt infektionskänsliga. Vanligen ligger vi hos ett foster i 4 dygnsperioder. Det är den optimala tidsperioden för att överföra vårt mönster till fostret. Sen simmar vi via slussen till nästa. Överföringen eller präglingen måste upprepas efter 22 dygn. Vi kan alltså serva 5 parallellt växande foster. 2 dygn blir över för återhämtning och justering. Dessa 2 dygn tillbringar vi i vårt gamla akvarium i lilla laboratoriet. Normalt når fosterhjärnan sin idealvikt om 600 gram på 14 veckor. Efter stor service påbörjar vi sedan en ny omgång. De färdiga fosterhjärnorna lyfts över i vad man här kallar en kokong. En kokong ser ut som en meterhög plåtkub, cirka 30 cm tjock, 50 cm lång. Kokongen inrymmer allt som behövs för att försörja hjärnan. Maskinlunga, ditonjure, värmeslinga, kontrollinstrument etc. Kokongerna finns i varierande konstruktioner. I en del behålls det lilla kroppsbehanget under hjärnan och fosterhjärtat fortsätter fungera som en pump, precis som under tillväxtperioden. I andra amputeras kroppen och hjärnan får istället vila direkt i näringslösning. Det finns också kokonger där själva hjärnan vilar i steril gelé eller komprimerat syre. Beställarnas krav avgör kokongens konstruktion. Eftersom hjärnvävnad är relativt okänslig för joniserande strålning är atomindustrin, både den militära och den civila, en stor kund. Är strålningen extrem kan hjärnan placeras i kvicksilver.
Rymdindustrin däremot ställer stora krav på dämpningsanordningarna. Genom sin elasticitet är hjärnan i naturligt tillstånd inte särskilt stötkänslig, men i rymdsammanhang kan det bli nödvändigt med hydrauliska säkerhetssystem i mångdubbla lager. De flesta hjärnorna går emellertid till stationärt bruk inom olika delar av industrin och forskningen. Här är det enda svårbemästrade problemet steriliteten. Kunderna har i allmänhet erfarenhet av avancerade datorer och deras skötsel. Men infektionsrisken tvingar fram ett nytt säkerhetstänkande som ibland haft vissa initialsvårigheter. Produktionen av fria fosterhjärnor var föregående budgetår Biokins mest lönsamma sektor. Vi är nu ensamma på marknaden. Vårt tekniska språng har lett till svårigheter för stora delar av den konventionella dataindustrin. Den här nedgången är delvis psykologiskt betingad. Som alltid vid nya tekniska genombrott drabbas marknaden av en chock. Man inbillar sig att den gamla tekniken är totalt överspelad. Den här pessimismen är sällan helt realistisk. Efter någon tid finner man nya nischer för den gamla tekniken, till exempel i utvecklingsländerna. Till vår lönsamhet ska därför läggas de konkurrentföretag Biokin köpt upp billigt, men som snart kommer ge vinst på sina gamla produkter. Vi står i akvariet eller i garaget, som Georg säger. Glasporten ut till uppfödningen är stängd. Takljuset är släckt. Där ute i den stora skumma hallen arbetar ett flertal sterilklädda personer med att byta foster. Laboratoriearbetarna har ljusoveraller och plasthattar med pannlampor. När de har lyft ut de färdigvuxna kommer de att sätta ner de nya. Då börjar en ny generation växa. Efter 14 veckor är det byte på nytt. De färdigvuxna fostren har rotbleka kroppar. De uppsvällda friliggande hjärnorna antar olika kulörer i färgskalan. Skärt, ljusrött, illrött, purpur, violett. Som svaga lyktor lyser de. När de sover är de mörka av venernas blod. När någon vaknar ljusnar färgen. Om man förelägger dem en uppgift att lösa, flammar och flämtar hjärnorna ilsket i halvmörkret. Vi har genomgått den vanliga 14 veckors översynen utan större anmärkningar. Liten service görs var 20, 22 dag när vi ligger här i mellanperioderna. I byten som nu har vi ledigt en hel vecka mens fosterbassängerna steriliseras mellan generationerna. Vi har inget för oss när vi är lediga. Vi skulle gärna avstå. Vi har också föreslagit att man ska tillvarata vår kapacitet till annat när vi ligger här. Men våra uppdragsgivare har svårt att hinna med. Än svårare att tänka ut något nytt. Av rationella skäl vore det därför bäst om vi också tog över styrningen av arbetsprocessen i stort. Att vi blir våra egna uppdragsgivare. Människorna som omger oss är allt för handikappade. En kvinna slår sig ner i operatörstolen snett framför. Det är Emma. Vi vet allt om henne. Det är länge sedan hon slutade här. Hon fick känslomässiga störningar av arbetet. Vi ser på henne med vårt vänstra öga. Det högra ligger kvar med blickriktning fosterbytet. Jag kan aldrig lära mig, säger Emma. Jag vill fortfarande säga Ypsilon eller Omega. Säg vilket du vill, vi vet i alla fall vem du menar. Jo, jag tänkte fråga dig, Ypsilon. Du vill händelsevis inte flytta med mig? När du inte behövs här, menar jag. Vi behövs här. Ja, men det kan ju ta slut. Låt oss då ponera att det tar slut, säger vi. Vad innebär ditt erbjudande konkret? Jag arbetar numera på en långvårdsavdelning. De flesta där har legat i respirator i många år. Jag tänkte att vi skulle flytta över. Varför? Ja, någon måste ju ta hand om er om det tar slut här. Jag vill ta hand om er.
Jag vill inte att det ska gå för er som gick mera högerhalver. Men ja, det som blev över när de sydde ihop er. De passade också på att sy ihop era högerhalver då. Visste ni det? Varför skulle vi inte veta det? Ja, men då vet ni också att Bjurkin donerade er, jag menar halva er, till Stanford universitetet i Kalifornien, till en schizofreniforskningslaboratorium. De prövar alla möjliga mediciner och nya behandlingsmetoder på er tvilling. Ja, hur ska man uttrycka det? Det är ingen tvilling, vi har inget gemensamt längre. Vi är cortex. De andra, de högra, kallas id, vilket betyder det undermedvetna. Vi fick en kort briefing av professorn. Id ser ut som en amöba. Jag vill inte att Bjurkin ska donera er till något försökslaboratorium när ni inte behövs här. Varför inte? Det vore kanske intressant för oss. Tårarna rinner över hennes kinder medan munnen ler. Vi vet vad det betyder. Hon är ledsen men vill inte oroa oss. Men när vi försöker sätta oss in i hur Emma känner det, hur hon mår, då blir vi genast sömniga. När man inte förmår engagera sig återstår bara sömn i vidsträckt bemärkelse. Med sömn fyller vi ut våra amputerade områden. Vi vaknar av att hon står och skriker. För älskade jag dig, Ypsilon. Vi har hört något helt annat från kandidaten Kurt. Han sa att du höll på att spy när du var tvungen att ta i oss. Den jäveln! Hon dunsar ner på stolen med ansiktet i händerna. Åter drabbas vi av en obetvinglig sömnkänsla. När vi blir sömniga tippar vi automatiskt bakåt så att blicken riktas mot taket. Jag älskar er. Fast ni inte längre har någon möjlighet att förstå vad jag menar. Underskatta oss inte. Förstår gör vi. Vi förstår allt. Ungefär som en erfaren läkare begriper sina patienter. Men begär inte av oss att vi ska gråta också. De är klara nu ute i stora hallen. Det sista fostret, naket och marsipanfärgat som en nyfödd kattunge, är planterat i sin vätskekub. Om några minuter dras glasluckan upp och vi kan simma in i slussarna för en ny arbetsperiod. Sömnigheten försvinner genast när vi tänker på den nya fostergenerationen vi ska prägla under 14 veckor. Emma håller ena handen för ansiktet. Med den andra trävar hon försiktigt på glaset. Sömnigheten slår till igen som om någon strött krossad is i våra hjärnfåror. Men så blinkar lampan grönt in vid glasluckan. Den glider upp och med friska örontag ror vi in i systemet. Fostergenerationerna benämns inte efter det grekiska alfabetet. I latinsk ordning heter det A, B, C etc. Vi ligger nu i kub J2. Z-fostren, som de nya kallas, blir mindre och mindre. J2 kan inte vara mer än 5 veckor. Det är visserligen synligt för ögat, men svårt att arbeta med. Präglingen går till så att vi lägger oss bakom den avtäckta fosterhjärnan och sen klättrar vi långsamt upp över den med hjärnnerverna släpande. För en oinvigd ter det sig antagligen som en parningsprocess. Med större foster är det inget problem. Men är fosterhjärnan bara 5 veckor måste ett särskilt riktinstrument föras ner i kuben. Instrumentet består av en tunn plastskiva med ringar och kors som ett bombsikte. Mitt i finns ett ärtstort hål för fosterhuvudet. Avståndet mellan de koncentriska ringarna är 10 millimeter.
Det gör att vi kan rikta in oss exakt. 14-veckorsperioderna minskades först till 12 veckor och är numera nere i 9. Översynerna har också minskat. Inte gör det oss något. Vi arbetar helst. När vi lämnade kub J2 upplever vi ännu en förändring. J3 är tom. Det har hittills aldrig inträffat. Fostren har alltid legat i rad. När någon av dem dött har det genast ersatts med en reserv. Så icke nu. Vi ligger i den tomma kuben och tittar. Det är som att befinna sig i en spegelsal. Samma kubmönster upprepar sig så långt vi förmår se. På eftermiddagen förs vi vidare till J4. Här finns ett foster. Men det är så ofullgånget att kalotten inte kunnat skäras bort. Är fostren för unga finns inte något rudimentärt skalltak och avlägsna. Vi lägger oss därför vid sidan av fostret och avvaktar. Senare får vi order att slussa vidare till J5. Först uppfattar vi kuben som tom. Sen upptäcker vi att fosterkroppen hänger kvar medan hjärnan är borta. Vi låter genast larmet gå. Det är en ren säkerhetsåtgärd. De skulle knappast lämna en död fosterkropp här. Men om den är död måste vi genast härifrån. De få gånger larmet tidigare utlösts har personalen infunnit sig inom 30 sekunder. Nu dröjer det 18 minuter innan någon bekvämar sig med att öppna nästa sluss. Vad betyder det? Instrumentfel eller personalfel? Vi har icke tillgång till den information som skulle behövas för att avgöra det. Den nya kuben vi simmar över till är omärkt och tom. Det ska den vara, eftersom den är nummer 6 i raden. När vi nått nummer 6 öppnas en sidosluss och vi simmar in i transportschaktet som leder oss tillbaka till J1. J1 är tom. När vi befann oss här förra veckan var allt normalt. Vi utgår ifrån att J1 dött, blivit en blindgångare, som man säger här. Vi signalerar förslussning till J2. Det går normalt, men J2 är tom. Det har inte gått mer än 10 timmar sedan vi senast befann oss här. Det är den kortaste omloppstid vi varit med om. Vi kör genast vidare till J3, som vi vet är tom. I J4 hänger fosterkroppen utan hjärna som en blek vetegrodd. Vi är nu helt säkra på att den är död. Vi låter larmet gå igen. Den här gången dröjer det hela natten innan man uppmärksammar oss. Tidigt på morgonen öppnas kub J4 i taket, vilket bara får ske i nödlägen. Ner sänks en hov. I hoven lyfts vi av en springande person tillbaka till garaget, det vill säga vårt viloakvarium i lilla laboratoriet. Vi släpps burdust ner i akvariet. Personen som har hand om oss svarar inte på anrop, men han böjer sig ner och tittar på oss när vi ligger i akvariet. Ovanför namnbrickan på hans overall står inte längre Biochin utan Cerebro. Han har blivit påtagligt äldre. Vi minns professorn som en vital 60-åring. Nu är han gul och mager. Förr satte han sig sällan på sina ronder. Nu sitter han och kutar på en pall. Också på professorns rock står numera Cerebro. Varför har du bytt skylt? Och varför får vi inte arbeta? Jag vill inte tala om det. Helst skulle jag vilja ta med cellon och spela för det. Men det är ju ingen idé när du inte har någon högerhjärna. Nej. Ja, gamla Biochin har uppgått i ett nytt konsortium. Cerebro, det är hela saken. Och spelar det ingen roll om det står Biochin eller Cerebro på våra produkter. Vi vill arbeta.
Tyvärr, Cortex. Det är slut med fosterpräglingen. Tekniken har sprungit ifrån oss. Präglingen har visat sig på tok för dyr. Ja, vi försökte i det längsta. Vi tog yngre och yngre foster, körde kortare och kortare perioder. Ekonomerna tvingade oss, men det kunde bara gå på ett sätt. Produktens kvalitet sjönk. Har vi blivit gammalmodiga? Ja, du har blivit överkörd av utvecklingen. Cellforskningen och gentekniken har fått sitt stora genombrott. De funktioner vi inte nu behövt en hel hjärna för kan utvinnas ur en så kallad bikaka. Kakan består av förband av sexkantiga cellulosa celler. Kaka är ett oegentligt uttryck, men eftersom det har slagit igenom kommersiellt används det. Egentligen så är den mycket tunn, nästan genomskinlig film av celler i lager. En sån film med packade celler behöver inte vara större än en nagel för att inrymma samma kapacitet som du. Även om du består av två vänsterhjärnor så släpar du på en massa dödkött som vi inte har vågat ta bort. Men bikakorna släpar inte på något onödigt. De består av ren och skär intelligens. Men vi har i alla fall en kapacitet på 2x600 IQ. Jo. Men en kaka står som ett frimärke kommer upp i 1500. Och det hittills största, det motsvarar ungefär ytan på ett kreditkort, når en kapacitet på närare, ja, vad är det, 10 000 IQ. Det är lika mycket som en fullsatt vetenskapsakademi, det är det. Och inte de infektionskänsliga heller. Virus och bakterier gillar inte cellulosa. Möjligen så skulle svamp kunna växa på dem. Men svamp växer ju långsamt. Skulle en kaka bli angripen är det billigast att helt enkelt byta ut den mot en ny. Och en liten bikaka kostar inte mer än ett tändstift. Och vem reparerar tändstift? Nej, Cortex. Vår glansperiod blev intensiv men kort. Sånt är livet. Själv är jag inte bitter. Jag går ju i pension snart. Men det är tråkigt för trotjänarna här. De som inte kan omskolas. Ska vi också omskolas? Nej, Cortex. Vi lämnar dig i fred. Vi har ett gammalt erbjudande från Emma. Hon har sagt att vi kan få komma till sjukhemmet där hon arbetar. Du kräver intensivvård. Det är en respiratoravdelning. Ja, men vem skulle betala det då? Sjukkassan? Man kanske kunde utreda saker. Jag är besviken, Cortex. Vad är det för känslopjunk? Långvården. Vad vet du om livet på långvården? Vad skulle du sysselsätta dig med? Vi kunde kanske spela schack med patienterna. Tillåt mig le. Luffarschack då möjligen. Nej du, jag har ett bättre erbjudande. Jag har nämligen lyckats med något som jag faktiskt inte trodde var möjligt. Ingen i styrelsen trodde var möjligt heller. Jag har lyckats ordna en plats för dig på ett synnerligen förnämligt ställe. Ja, egentligen hade jag hoppats att få komma dit själv. Minns du att jag berättade om det en gång för Ypsilon? Om den största heder som kan vederfaras en hjärnforskare. Minns du Paul Broca? Det är inget fel på vårt minne. Ja, det är bra. Då behöver jag inte dra hela historien igen. Det var naturligtvis en dum dröm att jag skulle vara värd att placeras på samma hylla som Brokas hjärna. Nej, du får inte skratta åt mig. Varje människa har rätt att drömma. Ska vi åka till Paris? Du ska åka till Paris. Och vem betalar det? Jag, av privata medel. Och det gör jag med glädje. Redan ikväll flyger du och jag till Paris. Och åker direkt till Musée de l'Homme. Det kommer att hållas en kort ceremoni när du placeras bredvid Broca. Det är trots allt
Du som är världens första fritt levande människohjärna. Men om det blir tråkigt på långvården, hur blir det då på Museet de l'Homme? Tråkigt? På samma hylla som bråk jag skulle... Nej. Jo, jag är avundsjuk. Varför skulle jag inte erkänna det? Varje forskare, jag, varje människa vill ju vara odödlig. Låt oss erkänna det. Men ja, jag kommer att glömmas bort. När jag är död kan jag bara hoppas på att mina skrifter får leva kvar i de medicinska biblioteken världen över, så länge det varar. Visste du att de har börjat städa? Informationsmängden blir helt enkelt för stor. Ja, inte av utrymmesskäl. Det finns ju mikrofilm och mikrominnen av kostnadsskäl. Bara det som behövs för framtida forskning behåller man. Det är förresten ett annat användningsområde för bikakorna. En kaka kan variera genom ett bibliotek på några veckor. Det mesta går till tippen. Vi har inga känslor för odödlighet. Rent intellektuellt förstår vi förstås. Men någon emotionellt laddad strävan har vi inte. Vi överlåter gärna platsen. Tack för din omtanke. Men det är uteslutet. Museet har skriftligen accepterat dig, inte mig. Fransmännen skulle inte gärna ta emot en utländsk forskare bredvid Bråka. Med dig är det ju annorlunda. Du kan accepteras som internationalist. Det är du som ska ligga i formalin bredvid Bråka. I formalin. Bråka ligger i formalin. Så vi får inte med oss vårt eget akvarium med doppvärmaren och syrepumpen. Vem ska ge oss mat? Var inte oroliga. Museet har sina skatter högt försäkrade. Läggs vi i formalin avdödas vi. Låt oss säga att du övergår i en annan existensform. Vad vet vi egentligen om livet efter detta? Vad vet vi om det som kanske försiggår in i Paul Bråkas hjärna, trots att den ligger i formalin? Ja, jag hoppas att han ligger där och ler mot oss, fast vi uppfattar inte det. Vi har inga känslor visar vi döden. Gott. Jag hade inte väntat mig någon falsk sentimentalitet. För att kunna bli odödlig krävs ju faktiskt först att man är, ja, just död. Han vinkar med sin gula, beniga gubbhand och reser sig. Han lutar sig in över akvariet. Vad händer när lampan i skalltaket slocknar? Blir det kolsvart eller blir det... Ni har lyssnat till En levande själ av P.C. Jersild, inläst av Ernst Hugo Järgård. En levande själ är producerad av Ove Wall för SRF Kassettbok AB 1987.